Varmt välkomna till Svekos energidag. Vi ska se om det är några till där utifrån som också vill komma in. Katarina Noclair heter jag. Till vardags jobbar jag som ansvarig på Energy Markets här på Sveko och har i dagen till ära fått uppgift att moderera. Först upp på scen ska jag hälsa Fredrik Axby välkommen. Han är vår divisionschef för energi och industri här på Sveko och vår värd idag. Välkommen upp, Fredrik. Tack så mycket. Som sagt, Fredrik Axby heter jag, divisionschef sedan ett halvår tillbaka. Jag var här för förra året också och diskuterade energifrågor. Och nu är det en massa nya spännande föredrag och sammanhang vi ska diskutera. När vi pratar om energi och industri nu så är det ju ganska mycket som händer. Vi tittar på nyheterna på Dagens Industri, att det är kris i den gröna omställningen och det är massa som händer. Vad jag känner är att det finns en liten konsolidering som pågår nu. Det finns massa projekt som fortfarande snurrar på, som faktiskt driver den gröna omställningen. Och i mitt tycke så finns det liksom ingen väg tillbaka. Vi måste fortsätta den här vägen. Och att det händer saker, det är ju en effekt av kanske lite optimistiska tidplaner på vissa håll. Men att vi är på väg åt det här hållet, det finns ingen tveksamhet om. Nu kommer vi hålla oss till energispåret här. Och den energimängd som kommer användas i framtiden kommer ju växa något enormt. Och vi kommer höra på olika sätt, vad det finns för olika sätt och hur vi kommer utveckla den. Men det ska jag lämna åt föredragshållarna sen. Men det var någon som kommenterade att vi är en grön omställning. Vi är faktiskt ett grönt rum. Väggen här och stolarna här är ju gröna, så att vi är precis mitt i tiden av den gröna omställningen. Så att varmt välkomna till denna dag och hoppas att ni får mycket ut av det här. Och ställ gärna mycket frågor så där när det finns tillfälle och så. Så att, varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tack, Fredrik. Lite kort om programmet. Dagen till ära heter ju Trygg energiförsörjning. Och vi kommer att börja med att prata om ny energiproduktion. Vad som måste till bortom tillstånd och finansiering. Vi kommer att lite fika och då finns det plats igen att ha de här lite diskussionerna vid borden. För en del av det här är ju tänkt att vi ska samtala med varandra. Så passa på nu och prata med varandra. Och ni som är med på webben, ni får ju ångra er lite att ni inte var här. För det är där ute som det händer, hörni. Sedan efter fikat så blir det också lite spaning på vattenkraften. Vad den har att visa in i framtiden. Men sen ska vi också prata beredskap. Och så blir det lite avslutning och lite mingel. Har du en fråga så är det det här sättet som vi vill ha in det. Man mejlar fråga@sveko.se. Även ni som är här på plats, så mejla in frågan. Och så ska vi försöka hantera dem allt eftersom. Vad menas då med trygg energiförsörjning? Det finns ju flera delar och aspekter i det här. Det är klart att det kan betyda många olika saker. Men man brukar prata om att det ska finnas energi till oss i samhället, till alla individer, där den behövs, när den behövs, till den volym den behövs, men också till ett rimligt pris. Så det är alla de här aspekterna vi försöker ta hand om när vi pratar trygg energiförsörjning. I dagens tema kommer vi också prata beredskap. Och då är det ju egentligen när vi utmanar den här trygga energiförsörjningen lite extra vid kris och krig. Den första delen handlar om ny energiproduktion. Och vi har valt att titta bortom tillstånd och finansiering. Så det här är lite av Svekos drömfabrik. Och anledningen är ju förstås att, som ni har märkt, sista dagarna, veckorna, jag har ju fått ändra om i manus ganska många gånger till den här panelen. Senast havsbaserad vindkraft, försvaret var inte så positiva. Går vi lite tillbaka i tiden, LKAB, Northvolt, vi har kärnkraftsutredningen i somras där staten sa att vi ska medfinansiera. Så det händer så otroligt mycket. Men jag håller helt med Fredrik. Det är framåt vi ska.
Och vi på Sweco vill vara lite extra på tårna och titta just bortom de här tillstånden och finansieringarna. Men först ska vi dra lite grann och sätta det här lite grann på kartan då. Vad är det egentligen vi pratar om? Och det här är Energimyndighetens energiscenario på tillförsel av energi. Och det finns ju ett scenario med mycket mer energi och ett med lite mindre energi. Och det här är ju då för energi och inte bara el. Och i det lågscenariot så minskar ju till och med energivolymen i Sverige. Och så tänker ni här, varför gör den det? Och alla pratar ju alltid om den här enorma mängden. Men det är lite lurigt här, hörrni. För det är ju faktiskt så att det som ska ske här, det är att vi ska ta bort de fossila bränslena i den gröna omställningen. Och vad ska vi in istället då? Jo, kolla på grafen. Vinden kommer. Och lite andra saker. Men vad är det som är drivkraften? Och det är egentligen det här. Den stora drivkraften är att om industrin ska ställa om, ta bort sina fossila energibärare, så behöver de elektrifiera. Samtidigt så spanar vi in i framtiden och ser att ny industri vill etableras i Sverige. Vi har i de här scenarierna också med oss batteritillverkning. Ja, jag vet att ni undrar, vad händer i Northvolt, undrar vi med. Men batterierna kommer förr eller senare. Det behöver mer datakraft och industrin behöver ställa om. Och många industrier för att kunna ställa om behöver de vätgas. Och vätgasen vill de ha från förnybar el. Så här ser vi att det är någonstans 100-200 TWh. Lite beroende på alla de här scenarierna som nu är uppe i luften, hörrni. Så att det är en storleksordning som är ju nästan en fördubbling. Vi behöver till Danmark, hörrni. Och det ska vi prata om idag. Hur går det här till? För det är inte bara massa energi som ska till, utan det är också väldigt mycket pengar, hörrni. De här staplarna visar då både reinvesteringar och nyinvesteringar i både produktion och i elnät. Och det är runda slängar nu då. 1 000 miljarder i elnät och ungefär 1 000 miljarder i produktion. För att vi ska klara den här omställningen. Och då är det både nyinvesteringar men också att vissa energislag behöver reinvesteringar. Så vad är det egentligen vi pratar om? Ja, det är ett helt gäng vindkraftsturbiner. Lite beroende på om man räknar hur många man ser så är det i alla fall i storleksordningen tusentals på land och ett tusental till havs beroende på hur man vill kombinera det här. Reaktorer, ja vi behöver nog i storleksordningen 2-4 reaktorer som är nya men vi vet också att till 2050 ska vi ha kärnkraft så behöver vi ersätta några gamla också. Vi ser att solen kommer. Vad händer med vattenkraften? Vi ser också behov av lager. Och så en jättemassa elnät. Och vi har inte någon siffra på hur långa kablar, hur många kablar vi behöver ha och så vidare. Det är mycket, även om vi tittar i det korta energiscenariet. Men nu ska vi diskutera lite mer. Vad är det förutom då just finansieringen och tillstånden som är utmaningen och kan vi få till den här energiproduktionen? Vi på Sweco vill vara på tårna och vi vill ha hjälp av en ypperlig panel för att förstå är det här möjligt och vem var egentligen utmaningarna? Så nu, kära panel här, skulle jag vilja ha upp er. Vi har Marcus Åkesson. Du kan få komma upp här, Marcus. Du jobbar som Transformation Lead and Program Manager på Westinghouse i Sverige. Matilda Afzelius, du är CEO Nordics på RES. Sen har vi Per Ljung från Stockholm Exergir som är produktionsdirektör. Och Mikael Andrén som är konsult på Sweco och har en lång bakgrund med inköp i den här branschen. Han är också ganska ny på jobbet i Sweco här. Så jag tänkte börja då med Marcus och Matilda. Om ni nu får komma till Swecos drömfabrik här och bortse då från de här tillstånden och finansieringen. När kan ni börja producera? När är ni igång?
Ja, när det gäller kärnkraften, om vi fattar beslut i nutid, alltså inte dra på det här i flera år, utan faktiskt kommer igång här nu i rimlig tid. Så 2034 kan vi ha den första reaktorn klar. 2035 reaktor nummer två. Det blir ungefär 2400 megawatt på elnätet. Sätter man dem på Väröhalvön där det finns transmissionskapacitet så kanske man får inte fullt 20 terawattimmar i produktion runt 2035 då. Och Matilda? Ja, kan jag ska säga att jag jobbar på RES som då jobbar med förnybar energi, så att vi tittar mycket på sol, vind, framförallt kanske landbaserad vindkraft med sol, batterier, vätgaslösningar, och om vi ska prata solkraft så kan vi väl åka och köpa paneler på vägen hem. Men då blir det på taken, det är inte det som vi gör, det är inte heller ett industriellt perspektiv. Men det är klart att solpaneler kan man ju få upp nästan omgående. Ska vi titta på sol i ett industriellt perspektiv så skulle jag säga att börjar vi idag så har vi produktion om ett halvår ungefär. Då har vi lite vinter emellan, så kan vara svårare att gräva beroende på var vi ställer den. Vindkraften, en park med en god storlek, det vill säga någonstans som kan nå kanske 1% av de där 140 TWh som vi producerar i Sverige idag, tar nog någonstans mellan 1 och 2 år att bygga. Så att då ser vi 2026 kanske på en stor park som ändå ger 1%. Spännande hörni. Och hur ser ni på att skala upp här då? Nu pratar du några reaktorer, du pratade också om vind, men hur ser ni på uppskalningen här om vi ska nå de här stora? Hur är era ambitioner? Hur mycket kan ni skala upp? Tanken som vi har lekt med, och dessutom nu har vi ju drömfabriken, så då får vi leka fritt där. Men, nej, men vi har också haft en artikel i Dagens Industri och presenterat att planen är att kan vi bygga 8 reaktorer till 2045 så kan vi nästan komma till 100 terawattimmar i 2045 perspektivet. Och det är liksom den ambition vi har. Då skulle vi placera Sverige som marknadsledande kanske i Europa när det gäller ny kärnkraft. Vi kommer ha ny, modern flotta och vi kommer ha enorma samordningsvinster för Sverige dessutom. Så jag tycker att det är en mycket spännande scenario om man fortsätter, inte bara bygger två, utan man faktiskt fortsätter det programmet och ser till att skaffa sig en ordentlig baskraft som håller ordning och reda i elnätet. Och nu undrar jag om jag har gjort fel och pratat om svek och strömfabriker. Är det realistiskt? Ja. Det är det. Ja. Okej. Okay. Ja, vi kan stå bakom den tanken. Och även de två reaktorerna till 2035. Mm. Och Matilda, hur ser era planer ut då? Eller det ni skulle vilja få till? Ja, men vi som bolag eller vi som förnybarhetsbransch, jag kan väl liksom tala lite grann för båda. För att det är klart att vi har jätteambitiösa planer. Vi är ett globalt bolag, så vi har testat många olika system i många olika marknader där det finns fullständiga liksom, off-grid-lösningar som är 100% förnybara också. Det finns länder som har det. Så att vi ser ju att det som finns idag, våra 140 TWh i Sverige, om det nu ska bli säger 240 eller 300, eller beroende på hur vi, i vilken takt vi kan leverera en god förnybar el så att vi får in vätgassatsningarna också. Men vi kan ha ett 100% förnybart system. Sen är det inte säkert att det är det vi ska ha. Det är inte säkert att vi ska ha ett 100% kärnkraftssystem heller. Utan jag tror ju på att vi gör det här tillsammans, för vi måste använda den teknologin som finns på ett oerhört smart sätt. Och där kan vi börja, liksom, om vi pratar drömfabrik redan idag, så behöver vi inte använda 100 miljarder för att bygga nytt, utan vi kan använda det som finns på ett alldeles utmärkt sätt. Och då menar jag inte bara att vi ska blåsa liv i trötta reaktorer. Och det kanske jag inte tror att vi kan, för det har ni sagt att det inte går. Men de befintliga anläggningarna, så att vi kan balansera ett förnybart system på ett mycket smartare sätt än vad som görs idag. Så att jag skulle säga att vi kan också vara 100% förnybara om det är det vi ska göra. Och när du säger att vi skulle kunna vara 100% förnybara, menar du Sverige AB? Sverige AB. Menar du skulle kunna vara 100% förnybart? Ja, och jag kan säga det också att vi behöver ju inte vara Sverige AB, för det finns ju på dels en gemensam elmarknad inom Nordpol, men vi har ju också ett väldigt connectat nät med Europa där vi kan använda fördelarna med de olika marknaderna som finns. Att vi har jättemycket vatten i Norge som det klart hjälper till att balansera den intermittenta produktionen som vi ser i Sverige, i den mån vi inte gör det själva med batterilösningar både framför och bakom mätaren i vindkraftpark till exempel. Så att vi behöver göra det här tillsammans. Och i drömfabriken, om vi nu önskar oss då, så önskar jag ju en total sense of urgency bland våra medborgare. Det börjar ju med oss som sitter här, med våra politiker, med våra administratörer, handläggare. För att det ser ju ganska fint ut på din
på din graf där till mycket som behövs till 2045, och det vi egentligen ser är att jo, men det är om vi liksom drar till ny industri. Ja, ny och ny. Jag fick lära mig i skolan att det var järnmalm och kol framställer stål, men vi ska ju bort med kolet, och det är därför vi har den framställningen hemma där vi har den gröna elen istället. Mm. Så att liksom, i tappade jag tråden där för att jag gick så igång, men nej, men i drömfabriken så är det ju så här också att vi ser att efter 45, det slutar ju inte där, utan det kanske fram till 45 just det, där har vi ett bryte där vi ser en utmaning, för att där är våra befintliga reaktorer någonstans ganska trötta, och väldigt mycket av den vindkraften som idag står i dryga 20% också ganska trött. Mm. Så det är inte bara det att det ska liksom nytt till, utan vi behöver också byta ut det vi har. Vi behöver byta ut det vi har. Men vilka ser ni då är era största utmaningar då i den här omställningen, förutom tillstånd och finansieringen? Jag tänker så här, när vi byggde kärnkraft förra gången i Sverige, då byggde vi 14 reaktorer i Norden på 19 år. Då hade vi aldrig någonsin byggt kärnkraft i Sverige. Vi har en helt egen reaktordesign i Sverige som vi har licensierat själva. Och nu har vi en reaktor som vi har byggt som en generation 3 plus reaktor. Den bygger vi i Sverige, så blir det nummer 13 som kommer att byggas. Så vi kommer inte ha en ny konstruktion. Det kommer inte vara Finland 3 som ska byggas på enormt lång tid. Utan vi tror att nu har vi arbetat upp processerna. Vi har lierat oss med Hyundai som har byggt kärnkraft i 50-60 år snart, som håller på att bygga kontinuerligt när vi har slutat i Europa att bygga kärnkraft. Så att det gäller ju liksom att tänka igenom de här koncepten, och då tror vi att där finns det ju ett upptrampat spår nu att satsa på en teknik som är känd och som är byggd. Sen är det ju utmaningar med byggarbetskraft till exempel. De som håller på med gjutning, armering, elektriker, byggarbetare rent allmänt, kommer vara en utmaning att tillgodose i Sverige, tror jag. För det här är ju stora byggen som kräver mycket mankraft att genomföra. Och då behöver man se över hur vi ska lösa de delarna. Vi kommer in på kompetensen lite senare. Matilda, vad ser ni som er största utmaning då? Ja, det är ju fantastiskt om vi tror att vi har alla tillstånden serverade. För att det är ju ändå så att jag kan inte låta bli att säga att det tar ungefär 10 år en tillståndsprocess för en större vindkraftspark. För att vi har den demokratiska processen vi har. Så att det går liksom inte att bortse från det. Och det som finns, de stenarna som bygger upp det här, är ju till exempel den lokala förankringen. Det är så att det är tufft att få sin närmiljö påverkad av en vindkraftspark. Solen ser vi inte riktigt samma saker, men det är klart att där har vi de solförhållanden vi har i Skandinavien. Det går att bygga sol, det går att bygga lönsam sol i Sverige, men det är inte riktigt samma sak som vind. Vi har extremt goda vindförhållanden, så att lokal acceptans definitivt, försvaret också. Vi såg offshoreparkerna och så vidare, så att, men det där kan vi ju liksom bara tänka bort, för att det är en del av tillståndsprocessen. Ja. Så att vi tänker bort det. Vad har vi då? Nej, det är klart att det krävs 4 000 till 6 000 turbiner, jättemycket solpaneler. Så att det är klart, leveransen av det här kommer ju ta tid. Och vi ser också arbetskraften. Men vi kanske har en fördel på förnybarhetssidan, för vi kan ju liksom bygga lite mer etappvis, som vi säger. Ja, så att personalen rör sig på ett annat sätt. Hela projekten är inte i samma fas. Ja. Så att, ja, det är nät. Nät är häftigt. Yes. Ja. Nät är dyrt, nät är svårt, nät tar också lång tid. Men vi tror på att vi skulle kunna använda näten bättre. Men det är klart att vi behöver ha nät. Vi behöver få stuns behöver få ut kraften. Ja, absolut. Jag tror det är samma utmaning för kärnkraften. Det är att ha tillgång till nät. Var ska vi placera reaktorerna? Så vi har ett nät som kan ta hand om det här. Och jag tror det som driver en kombination. För jag tror precis som du säger, allt det kommer att behövas. Vi kommer att behöva vindkraft och solkraft och uppgradering av vattenkraft. Vi kommer att behöva kärnkraft eller någon annan baskraft som kan producera med stora svängmassor i systemet. Ta hand om svängningarna, ordning på frekvensen, ordning på spänningen i näten. Och då tror jag, alltså, det enda som inte ger en koldioxidavtryck idag, den teknik som vi kan applicera i Sverige, är kärnkraften. Som ett komplement till annat, därför att hålla ordning på detta.
Nu ska vi inte gå in i detta, vi kan också hantera svängmassor, reaktiva effekter med batterier och annat. Men vi skulle inte gå dit. Jag får ju precis. Och det var ju det i sig ett jättespännande samtal med just hela energisystemet och frekvensregleringen och så vidare. Men vi tar det någon annan gång. Per, nu har de ju pratat så mycket el här. Ja, men jag har och det, varit ja, det, ja, precis. Så nu måste vi ju bjuda in dig. För det är ju ändå så att de här får ju säga vad de vill. Men lite kraftvärmen och fjärrvärmen har ju en oerhört central plats i att ge en trygg energiförsörjning. Ni råkar ju finnas där, där vi bor, mitt i våra städer. Men jag har förstått att även inom fjärrvärmen och kraftvärmen så behöver vi också göra mycket reinvesteringar. Så hur ser du och hur ser Stockholm Exergir och hur ser du på branschen när det gäller reinvesteringar? Vad är er utmaning? Jag tänkte, nu står det ju inte manus då, men om jag får gå in, jag hade önskat att jag skulle få samma fråga som övriga här, och det är väl bara för att sätta saker i perspektiv, så fjärrvärme eller kraftvärme kommer ju inte tillgodose de här 100 eller 200 TWh el, och det är ju bra att veta. Däremot så uppvärmningen i Sverige idag, det är ungefär 50 TWh som kommer ifrån fjärrvärme. Om den inte kom ifrån fjärrvärme så hade vi ju ett ännu större problem, för då behövs det ju väldigt många nya kärnkraftreaktorer. Och det perspektivet behöver man ju också inse. Jag tycker ju fjärrvärmen är någonting som Sverige ska vara stolt över. Vi har haft under väldigt lång tid, och det har ju också skapat möjlighet till det, den uppvärmning och det klimatavtryck som vi har i Sverige idag. Så det är ju liksom lätt att glömma bort det. Och även om det finns lite mer möjlighet till mer mottrycksbaserad kraftvärme, så är ju det försumbart om man pratar vind och kärnkraft, för att liksom tillgodose med 100-200 TWh. Absolut. Det är ju liksom 1000 megawatt kanske vi kan åstadkomma. Eller så värmebranschen är en av de branscherna vi kanske inte vill elektrifiera. Ja, men däremot har vi ju samma utmaningar som många andra. Och det är ju liksom, vi har ju inte pratat om det, det är ju för dyrt att bygga. Det är liksom, det är, och då blir det ju för dyrt att bygga i förhållande till vad man vill betala för elen framöver, för att möjliggöra den här klimatomställningen. Och det är ju, den ekvationen måste vi då hjälpas åt att få ihop på något sätt och vis. Mm. Och det är ju oberoende av vad vi pratar om egentligen. Det är inte, jag tror ju att det här förnyelsebara stålet är inte vill att betala det priset för elen som det kanske blir då, om vi gör den här satsningen. Men om du tittar på investeringar som ni har behov i värmebranschen, är det några andra liksom utmaningar du ser just för er? Nej, men jag får återgå till frågan du ställde. Förlåt. Om vi tittar på det företaget representerar Stockholm Exergir, så vi har ju all kraft och fokus på en enda stor investering idag. Mm. Och det är vår CCS-satsning. Och den överrider ju allting annat. Så det gör ju att vi gör ju bara reinvesteringar och förnyelse eller underhållsinvesteringar i befintligt egentligen. Mm. Vilket gör att anläggningar från sent 50-tal och 60-tal försöker vi hålla vid liv då, så länge som det går, för att ha råd och möjlighet att göra den här. Men ser ni några utmaningar i det, eller funkar det rätt bra? För ja, det är också att det inte... för dyrt. Så det är pengarna hos er då som är det hela? Men det är en utmaning i sig att inte kunna göra de här investeringarna kanske som man tror man behöver. De är oberoende av om det är fjärrvärme eller kraftvärme, ska jag säga. En annan fråga här då. I den här gröna omställningen så ser vi ju att det skulle kunna bli ganska mycket överskottsvärme, både lite här och lite där. Hur tänker ni på möjligheten kring det, och hur påverkar det er förväntan på hur värmesystemet ser ut framöver? Ja, men vi är ju en möjliggörare på det sättet, och det är ju oberoende av var den där restvärmen kommer ifrån. Om det är restvärme som kommer från att vi tar hand om avfallet och liksom som någon form av stadens njure och producerar värme, eller om det är återvunnen värme i någon form då. Och det är liksom allt, om det är biogena drivmedel eller om det är vätgas, allt det där kommer ju generera ett värmeöverskott då. Och då är det inte säkert att allt det där idag har temperaturen så att det går att mata in på ett fjärrvärmesystem. Och då får ju vi anpassa oss och se till att vi kan operera och köra fjärrvärmesystemet med lite lägre temperatur. Vilket innebär fastighetsanpassningar och allting sånt. Men lågtemperatursystem, återvinna restvärme då, absolut. Och sen är det ju inte säkert att det produceras i rätt tid när värmen behövs. Då. Så då får man väl titta på om det ska lagras lite på vägen. Lager. Värmelager alltså? Ja, men vi har ju ändå varit nosat på det några gånger. Vi är ganska bra på att dyngslagra idag för att liksom optimera elvärmebehovet. Lagra längre perioder är vi ganska dåliga på. Det är också för att det är för dyrt. Okay. Kommer ni minska hur mycket ni bränner, tror du?
i framtiden? Ja, att långsiktigt eldat biogent kol tror jag kommer vara svårt. Mm. Jag tror jakten på det här biogena kolet kommer göra att det vill man ha till annat. Och vara stadens njure, att ta hand om restprodukter, det tror jag vi kommer fortsätta med ganska länge. Mm. Jag tror bygger vi ny avfallsförbränning så kommer det vara med CCS. Det kommer vara ett krav, tveklöst. Men elda kommer vi nog göra ganska länge till. Men sämre och sämre produkter. Och pratar vi biogena drivmedel så det blir alltid lite klägg och aska kvar där i botten på de där raffinatörerna. Och det behöver någon ta hand om också. Sämre kvalitet på det vi stoppar in. Och det prima biogena kolet kommer vi använda till klokare saker. Okej. Mikael, nu då, med din kompetens och din långa erfarenhet. Nu har de här då nämnt att det är kompetenser och leveranstid. Och det hade vi ju spanat lite på och förstått lite. Tillstånden kommer ju upp ändå, det här med lokala tillstånden. De är så pass viktiga. Och så näten. Vad ser du från din erfarenhet? Är det någonting mera utmaningar som de här borde vara, som de inte tog upp eller som vi borde ha span på? Jag skulle nog säga att den stora utmaningen är kompetensen. Både på ingenjörssidan, att vi ser om vi tittar ingenjörsmässigt så har vi en åldrande ingenjörsstruktur och att vi måste föryngra oss. Men även på det som Marcus pratade om, hela byggkompetensen och byggsektorn, det kommer att bli en jättetrång sektor när vi tittar framåt. Ska vi hinna med att bygga alla dessa nät och all nyproduktion och samtidigt andra infrastruktursatsningar, var kommer allt folk ifrån? Mm. Och vad säger ni i panelen då, Matilda? Var kommer all kompetens ifrån? Ja, den kommer... Nej, men det är klart att det är ett bekymmer med kompetensen. Det kan ju i och för sig säga att vi har ganska kända teknologier på något sätt, så att det handlar ju väldigt mycket om en mängd produktion på vindkraftssidan. Vi säger 60 turbiner ger 1%, så att vi kan ju snabbt räkna ut hur mycket vi behöver för att komma upp. Så att det är ju ganska repetitiv affär, och det är klart att våra ungdomar, där ser vi att det är färre som läser ingenjörsutbildningar och fler som läser kommunikation. Och det är liksom den trenden någonstans. Vi får väl bara göra det oerhört coolt att vara ingenjör och anläggningsarbetare. Nej, men kompetensen kommer ju, den behöver ju komma från oss, kommer komma från Europa, och någonstans så kommer vi ju behöva betala för det är värt. Alltså, det är ju likadant, så att det skapar det en efterfrågan, så finns det ju en marknad som kommer se ut att det här blir mer eftertraktade arbeten, för att du kommer komma upp i lönenivåer helt enkelt. Så att jag ser väl lite väldigt mycket på marknadskrafterna där. Sen så har vi ju ett utbildningsperspektiv, det tar flera år och komma dit hän, men vi i energibranschen är vi väldigt vana vid långa cykler, så att det kan vi vänta på, tänker jag. Marcus, du lyfter ju just kompetensen. Mm. Vilken typ av kompetens är du? Är det som är utmaningen? Vi pratade redan om byggkompetensen, och tänker man sig, våra konkurrenter byggde ju Olkiluoto 3 i Finland. Jag tror det var 20 nationaliteter på plats, var polska var en av de mest förekommande i där, runt 5000 arbetare på plats som byggde kärnkraftverket. Det kommer ju vara en arbetskraftsinvandring till Sverige också, det är jag helt övertygad om. Och när det gäller ingenjörssidan, så vi har haft en distribuerad modell i vår koncern, där vi har haft ingenjörer i USA, Spanien, Tyskland, Belgien, Sverige och på en del andra ställen, som jobbar tillsammans med olika diskreta delar av kärnkraftverket och utvecklingen. Det är ju inte bara kärnfysiker vi behöver, utan vi behöver alla möjliga ingenjörer. Maskiningenjörer, kemiingenjörer, byggnadsingenjörer och en hel räcka olika kompetenser. Och det är klart att man kan se det som utmanande, men vi har också då, i de länder där vi nu har sålt kärnkraftverk, etablerat samarbete med staten och utbildningsorgan, så att vi tar emot praktikanter och lär upp dem. Och sen anställer vi dem till stor del också då. Så vi har ett stort antal ingenjörer som kommer från Polen nu då, eller ingenjörsstudenter. Vi har ju sålt 3 kärnkraftverk till Polen. Och det blir likadant med Bulgarien här då. Vi har sålde 2 kärnkraftverk dit. Så att där jobbar vi tillsammans med dem för att bygga upp kompetensen i landet. Men vi tror också att det kommer inte att finnas tillräckligt mycket ingenjörer i Sverige för att tillgodose det här. Däremot kommer det vara en blomstrande marknad. Om man tänker så här, som Sweco eller andra då, som vill sälja tjänster, så kommer det säkert att betyda att det finns en ökat intresse, ett ökat drag. Och då blir det precis som du säger, det kommer vara fler som är intresserade av att jobba med det här. Så att jag tror säkert att det är liksom en självmatande cirkel, men det kommer ju att ta tid.
Nu är vi lite avslöjade. Vi på Sweco är ju lite intresserade av just den här frågan. Så att vi ska vara på tårna. Men vi är ett bolag som är på tårna och vi vill förstå framtiden. Jag tar tillbaka frågan lite grann för något som vi faktiskt gör. Vi försöker vara en etisk arbetsgivare. Vi jobbar väldigt mycket med diversitet, diversity inclusion. Och jag tittade bara ut över den här fantastiska samlingen människor. Vi ser ju likadana ut allihopa. Det är liksom, det finns mycket arbetskraft som vi inte tar tillvara på, både i Sverige och i Europa och i världen. Så att jag tror att det gäller också att få med oss fler. Och det är liksom, vi jobbar medvetet med det som bolag för att bredda möjligheten att få in god kompetens. Försöker vara tillgängligt och sådär. Så att jag tror att det börjar liksom med oss även här. Jag tänkte, vi har ju problem redan idag. Det är liksom, det är svårt att rekrytera till liksom vår dagliga drift- och underhållsverksamhet. Och det är ju, alltså det är helt obegripligt att man väljer ett låglöneyrke inom vård och omsorg egentligen, och istället för att jobba i energibranschen. När det är bättre betalt, roligare, alltså jag tycker det är roligare. och det finns ju liksom en framtid utan dess like, och det måste vi vara med och liksom visa och kunna locka den arbetskraften. Och det har vi varit dåliga. Jag har 14% tjejer i min verksamhet. Det säger något. Och det, jag kan säga, det är ingen arbetsuppgift som passar bättre för en man än för en kvinna. Det var absolut inte. Det är helt obegripligt. Mm. Gör branschen tillräckligt? Samarbetar ni tillräckligt mycket? För det är ju samma typer av kompetenser. Gör vi tillräckligt mycket i branschen tillsammans just när det gäller kompetensförsörjningsfrågorna? Och vad finns det för idéer kring kompetensförsörjning som branschen kan göra? Jag tycker ganska lite som är så här över. Däremot så inom de skrån vi är så tror jag vi samlar kraften lite grann. Och vi är som eldar då. Vi har ju vår liksom rekryteringsbas som vi försöker jobba med skolor och inskolningar och sånt. Men det går säkert att göra mera tvärs. För det är samma typ av kompetenser vi behöver. Och elkraftskompetens är ju vi alla. Det är liksom en jättebristvara. Men det behöver vi alla. Ja, jag tror jag håller med. Det är liksom inte kanske så mycket tvärs sådär, men det är bra med sådana här konferenser eller hubb eller någon annan energikonferens där man pratar kompetens, och kompetensförsörjning är ju liksom viktiga ämnen för att väcka upp den här frågan. Och vi har ju bland annat träffat energiutskottet och andra och diskuterat liksom, ni måste ju ändå sätta igång med universiteten och komma igång med utbildningarna och se till att driva det här, för ska vi ha ett program, då kommer det finnas en efterfrågan. Mm. Och nu är det ju helt plötsligt, jag menar, under ett tag var ju kärnkraften var ju parer, det var ju liksom, det skulle läggas ner och det var liksom ingen framtid. Det är inte så många studenter som vill söka sig till kärnkraftsutbildning eller läsa liksom reaktorfysik är inte så hett och liksom vi ska lägga ner kärnkraft. Men nu helt plötsligt har det ju svängt om. Mm. Så nu måste det ju finnas ett intresse. Kan man tycka då? Ja, jag kan respondera lite på det. Det som är intressant där tycker jag, om vi tittar nu de som, det jag tror det var 10 som examinerades nu med kärnkraftsutbildning, en har svenskt medborgarskap. Och ska du jobba i svensk kärnkraft idag så är det nästan ett grundkrav. Så det är väl också en utmaning. Hur jobbar vi med säkerhetslagstiftningen och hur liksom får vi in folk som inte har ett svenskt medborgarskap eller ett dubbelt medborgarskap ibland som man inte kan avsäga sig till andra, då är du direkt diskvalificerad också. Tror du att man har tänkt på det i utbildningsvärlden eller struntar man i det, eller ser du att vi borde göra någonting annat? Man har inte tänkt på det, är väl den bilden. Nej. Vi har sett hittills. Man har inte förstått frågeställningen än. Och från inköpande så tror jag vi måste trycka på och jobba mer med hur kan vi börja dela upp arbetsuppgifter till klassade och icke-klassade, för allt behöver ju inte vara säkerhetsklassat. Och det gäller nog både produktion så även som transmissionsnäten, mycket då Svenska kraftnät och Vattenfall om du jobbar på nätsidan också säkerhetsklassad information. Jag kan säga från vindkraftssidan så har man ju, eftersom det då har kommit till som ett relativt, nu är det inte så nytt energislag längre, jag har jobbat med det sedan 1900-talet, men det var ju liksom nytt, vi var ju bara några få procent för några år sedan. Så där har det gjorts ganska riktade insatser med KI-utbildningar, vi har högskoleutbildningar och så vidare. Men det man kan notera där är också att det är mycket internationella studenter, vi gör det inte tillräckligt häftigt att jobba med energi, så att mer kampanjer. Jag sitter med i Wind Europe som är vårt europeiska vindkraftssamarbete. Och där har vi sett olika branschorganisationer från olika länder kommer och pitchar. Och där har man till exempel på Irland gjort en jättekampanj när man gick ut och för att visa att alla får plats inom energisfären. Alltså man får egentligen göra någon app med klicka vad man är intresserad av. Och sen så trillar det ut att det alltid finns ett jobb. För det är inte bara att vi behöver ingenjörer. Vi behöver ju annan kompetens också. Så att
jag tror att vi behöver göra mer riktade insatser. Vi måste göra det lite coolare med energi. Kärnkraften har ju under några års tid, eller kanske mer decennier nu ska vi prata om, och det är ju med din tid arbetsgivare också, alltså Vattenfall tillsammans med Oskarshamn och Westinghouse som är stora arbetsgivare i kärnkraft, pratade ihop oss också. Hur gör vi med kompetens? Hur ska vi fixa det här? Vilka typer av arbeten ska vi jobba tillsammans med för att bevara kompetensen? Nu när vi lägger ner Ringhals 1, Ringhals 2, vad får det för effekt liksom? Och det blir också jättespännande och en utmaning egentligen när man ska börja ny kärnkraft. Alla de här som har jobbat på kärnkraftverket ett tag tycker det är skithäftigt med att bygga ett nytt kärnkraftverk. Då vill man ju vara med på det. Mm. Och hur får man fortfarande tillräckligt med kompetens för att driva de kärnkraftverk man har då? Så det finns ju oanade arbetsmöjligheter både liksom jobba med den befintliga kärnkraften som för övrigt kanske ska gå ända till 2065 om man får livstidsförlänga dem till 80 år. Då finns det jättemycket arbete att göra. Både för Sweco och för andra konsultbolag och för andra stora leverantörer, för det är ju enorma arbete med listningsförlängningar plus bygga ny kärnkraft, plus driva de befintliga anläggningarna vidare. Ja, där, om vi tar bara det, så livstidsförlängningen utav Finland som har tydliga scenarier, så räknar man ju på 10 miljarder per reaktor i kostnaden att livstidsförlänga 20 år. Så det ger ju en bild av kostnaden. Man kan ju tycka att 10 miljarder är mycket pengar. Men 10 miljarder i sammanhanget är ju det billigaste man kan göra för att behålla alltså, produktionskapaciteten. Ni fattar det va? Du har ju anläggningen där. Ja. Den är ju redan där. Det gäller bara att se till att hålla den igång. Ja. Så att man kan få ut den effekten ur sin grundinvestering som man ändå har tagit och gjort. Så att, och även i Forsmark har man ju nu effekthöjt och till och med transmissionskapacitet nu när man har fixat någon ställverk som kan leverera ut det där på linjer, och så får man ju höja effekten. Man drev ju alltså Forsmarksverk, ett av reaktorerna, i lägre effekt bara för att man kunde inte få ut elektriciteten ut på nätet. Det är lite bizarrt, men så att kan vi fixa det här? Det är jättespännande liksom, ja. Framtid för alla i branschen, ja. Även de som är konsulter. Ja. Ganska mycket vindkraft för 10 miljarder. Ja, det gäller bara att de ska leverera när det inte blåser. Det gör det. Ni kompetenser var ett av de där områdena ni lyfte fram, men ni har, några av er nämnde också det här med leveranstider. Och det är ju så att Sverige är ju inte det enda landet som håller på med elektrifiering. Och vi vet ju här på Sweco att stora transformatorer till exempel leveranstid på en 5-7 år. Och även andra nyckelteknologier kan ha mycket längre leveranstider än så. Så hur ska vi lösa det här och vilken utmaning är det för er? Vem vill börja? Jag kan väl börja då. Jesper. Jag tänkte det är ju, vi har ju, leveranstiden är ju ett direkt problem idag i den operationella verksamheten. Det är liksom, vi har ju nyligen ett exempel på där en av våra större transformator paja. Då är det ju liksom 36 månader. Så det är liksom kritiskt i nuet, men jag tycker har vi den här 10-åriga ledtiderna eller 8-åriga ledtiderna med de här projekterna, vilket då ofta blir, då borde det vara hanterbart tycker jag. Men jag ser ju större problem nu ska jag säga, när vi för att kunna upprätthålla produktion. Så är det så att även om vi då nu ska skala upp och vi har många projekt som vi planerar, har de då bokat upp alla de här transformatorerna, så att när det är någonting som pajar, då får vi problem? Eller innebär det att ni måste ha några transformatorer i bakfickan? Det är lätt att säga med strategiska särdelar. Sen är det lite unika de där, tyvärr. Så det är svårt att ha allting hemma. Så det byggs ofta på beställning när det är lite större saker i vilket fall. Vi råkar också ut för det. Så här, 2005 då slutade med att vi hade två transformatorer per vindkraftspark. Men det bärs ju inte längre kan man säga. Nej. Vi hade en reserv. Mm. Finns den i Östersundstrakten fortfarande om ni är någon som är intresserad? Står där och väntar. Går inte att använda till någon av parkerna som vi har tänkt oss bygga idag. Det vi ser ifrån till leveranstider är ju att eftersom vi behöver göra en hel del infrastrukturjobb först. Och det är klart att det är turbinerna framför allt som är det är längre leveranstider på, så hinner man med det efterhand. Okay. Så att, men det är klart, när vi kommer upp i vårt drömscenario för att bygga 6 000 turbiner eller 4 000 turbiner i Sverige, det är klart det blir ett helt annat tryck. Det får vi ju bara se. Och transformatorerna har vi där också, men det är klart att eftersom vi har den tiden vi har i andra delar av byggnationen så räknar man liksom lite grann med det där. Vi tar ju ofta förtida investeringar på transformatorerna för att säkerställa att de kommer i tid också. För det är klart att när en investerare de facto fattar sitt beslut så vill man utströmma så fort som möjligt, så vi vill inte stå och vänta. Så att, jag skulle säga att just nu så har vi inte ett bekymmer. Mikael, har du någonting att tillägga där? Hur gör man i andra länder? Är det likadant där eller? Kan vi låna några av Finland nu eller?
transformatorer som är den som där ledtiderna har brakat iväg och även priserna mest. Och det är därför jag antar att ni har slutat köpa två. Man kan inte ha både hängslen och livrem. Det är alltid något annat som det kostar för mycket. Ja. Och problemet här är ju att transformatorer byggs ju för den specifika sajten och applikationen. Så det är inte liksom att vi kan förboka 20 och så kan vi stoppa ut dem där det passar. Utan när vi har projekterat, då kan vi boka det. Och problemet blir också om man tittar i Sverige som helhet. Vi byggde ut mycket av vårt elnät under sent 70-tal, tidigt 80-tal och investerade sanslöst med transformatorer. Ja, transformators livstid är 40 år. Nu har vi gått mer än 40 år. Så vi har ganska stor underhållsskuld i Sverige som ska bytas ut. Och samtidigt om vi ser, om vi går tillbaka till det du började säga, Katarina, vi ska uppgradera nätet, så vi vill oftast inte ha den där lilla transformatorn. Vi vill ha den mellanstora. Där vi hade den mellanstora vill vi ha den stora. Och det är där vi ser bristen också. Och då går vi tillbaka lite till den här andra frågan som fler av er nämnde, att nätet, det var där skon klämde, hörrni. Att det egentligen också är en flaskhals och en utmaning i det här. Så... Men då måste jag ändå få komma in lite grann. För jag tänkte, en av kraftvärmens fördelar är ändå att den finns ganska nära där förbrukningen finns. Och det är också lätt att glömma bort. Om vi bara tar ett exempel med Stockholm behöver ungefär 1800 megawatt in och vill gärna ha mer för att kunna växa. Och idag går det att mata in 1500 ungefär. Mm. Så det finns ett gap ungefär 300 megawatt. Så utan att ha den där lokala kraftvärmen så skulle inte Stockholms stad kunna växa. Hade vi inte fjärrvärmen där och vi tänker att det skulle vara värmepumpsbaserat, då är det nästan 3000 megawatt till i eleffekt som ska matas in. Och då kan man bara gissa vilka nätinvesteringar som behövs då. Så det är, jag tycker det är viktigt att man skiljer på liksom nät kapacitet, effektbehov och sen energi. För det blir liksom tre olika frågor. Men om man vill lyfta upp en av fördelarna med kraften, men det är att den finns där. Och den är tillgänglig när den behövs. Det finns absolut vansinnigt många fördelar med kraftvärmen och fjärrvärmen. Vi sa det när vi hade vårt lite andra samtal. Det finns ju många internationella sammanhang. Och där utpekas ju Sverige och Norden som föregångsländer inom elsystem just med vår robusthet där vi har olika spelare in, men också från ett CO2-perspektiv eftersom vi inte behöver elda med kol eller med diesel eller med någonting annat för att få våra hus uppvärmda. Så det har vi ju en enorm fördel att kunna använda kraftvärme, men det har ju verkligen varit förutseende som har liksom tagit oss upp dit. Sen måste vi ta hand om systemet självklart, men liksom stort slag för fjärrvärmen. Jag roar mig för något år sedan att räkna ut vad om alla elnätinvesteringar blir av som Svenska Kraftnät och våra eldistributörer planerar. Då, det blir ju inte försumbar peng på som alla ska betala där i slutändan. Och den är också lätt att glömma bort i det här sammanhanget. Är det värt att investera det eller är det värt att faktiskt försöka placera eller få någon samklang mellan produktion och förbrukning på något sätt. Mm. Okay. Det är väldigt mycket nätinvestering. Mm. Och det gäller ju också att använda nätet. Jag lyssnade på Niklas Sigholm här om sisten, så han konstaterade att om vi gör 10% förbättrad användning av nätet så är investeringsbehovet 30% mindre. Så att det är ju liksom inte parallellt där heller, utan det finns ju väldigt mycket vi kan göra i befintliga. Om vi får lov att använda våra anläggningar smartare. Men det är ju dyrt att investera nätkapacitet för ett effektbehov. För de få timmarna som du behöver ha den effekten, så kanske man kan lösa det på något annat sätt. Så ja. Mm. Marcus, vill du lägga till något kring det här med nät och nätkapacitet? Nej, inte kring nät. Jag tycker vi har tagit upp de frågorna. Alltså, jag tror vi har berört det. Ja. Men det är ju, man måste ju, det är ju, alltså, ska man stoppa en så stor produktionsenhet som ska gå så länge, så är det ju klart att man måste ju ha säkerställt att man har transmissionskapacitet. Mm. Och vi vet ju att det tar lång tid att bygga. Mm. Vi pratar ju decennier skala där också då. Under det här decenniet är jag helt övertygad att vi hinner hitta alla komponenter till reaktorn också. Så att det måste gå hand i hand. Så nätplaneringen och nätinvesteringarna måste ju finnas på plats. Precis. Och vi på Sweco har ju tittat en hel del också på det här med effektivt utnyttjande av elnät. Och där ser vi ju att i många lokalnät så är inte, man når toppen i de här transformatstationerna och olika nät inte jättemånga timmar per år, utan det borde gå med mer flexibilitet. Och det blir säkert en debatt på någon annan svekodag då vi pratar flexibilitet, speciellt mot industrin, tänker jag. Nu tänkte jag också att vi skulle kolla här lite om vi har fått in lite frågor ifrån webben. Ja,
Jag tar det igen. Så att vi har ju en mailbox som heter fraga@sweco.se. Och där får ni jättegärna mejla in frågor. Både från er som sitter här i publiken på Sweco-kontoret men också på webben. Så, Stig och Sigrid, vad frågar webben? Det har kommit in en fråga om hur ser ni på målkonflikter gällande solkraftsparker och till exempel ängsmark, biodiversitet och så vidare? Kanske yes. Främst riktat till rest då. Jag misstänkte att det var till mig. Ja. Nej, men självklart är det ju så att alla våra... Alltså, jag tar tillbaka. Jag växte upp med en reklamfilm som var två hål i väggen. Vilket var fantastiskt stark reklam. El bara fanns. Och det var fantastiskt. Det var inga bekymmer någonstans. Så är det ju inte. Vi som finns i elbranschen, energibranschen, vi vet att det måste till anläggningar på ett eller annat sätt. Nu vet jag inte vad jag har någon kamera här för någon som är kanske där. Så att det kommer att vara så att vi ser målkonflikter. Vi ser målkonflikter när vi bygger vindkraftsanläggningar för turbinerna syns. Där borta vinkar en kamerahand. Vindkraftverken syns. Vi tar industriskog oftast eller annan plats i anspråk. En ganska liten andel. En del solparker finns där det har varit ängsmark, det är jordbruksmark. Där det är något som prövas hos i tillståndsmyndigheterna. Vi har ju sett att man kan laborera med paneler. Det är också något som utvecklas i förhållande till att man sätter dem högre. Man vinklar dem, man har dem stående. Och nu är jag då inte ingenjör utan jurist så att jag får liksom feppla lite här. Men det gör att man faktiskt kan kombinera mer. Men självklart är det ju så att vi gör en lokaliseringsprövning när vi sätter våra anläggningar på plats. Där vi ser att den här platsen är en rimligt bra plats att vara på. Och tittar på andra alternativ. Så vi behöver liksom förstå att vi är på ett gott ställe. Och är det, tyvärr har vi för lite ängsmark i Sverige som det ser ut. Så att jag skulle vilja säga att det är platser som vi i första hand undviker. Självklart är det så. Mm. Men all energiomvandling påverkar miljön. Ja, och det visst måste är det man, så. Det är liksom, sen får man ju bara välja, är den energiomvandlingen då ändå bättre än den nytta man kan åstadkomma någon annanstans? Mm. Men att tro att man inte gör det, det är en utopi. Det är liksom oberoende av vad det handlar om. Som jag växte också upp med två hål i väggen. Ja, det funkar ju överallt utom i Europa, där var tre. Eller hur? Nu är vi liksom ute efter det här. Ett hål för mobilar, där nu är spen i väggen istället. Ja. Men, nej, men det är ju så. Det, vi påverkar miljön, absolut. Men sen gör vi mycket positivt med elen också. Mm. Yes. Vi har kommit in en annan fråga om att påverka miljön. Vad händer med avfallsproblematiken när det gäller kärnkraft? Den är inte med. Vad som händer med avfallsproblematiken. Det går på om man definierar så att vi har en problematik eller inte. Men det finns ju ett avfall att ta hand om. Är det kärnavfallet vi pratar om, det använda bränslet, så har ju Sverige tillsammans med Finland som världsledande tagit fram en lösning för hur vi ska göra med vårt kärnavfall. Vi ska ju ta kärnbränslet till Klabb i Oskarshamn. Centralt lager för använt bränsle. Det ska det sitta i 50 år ungefär och svalna. När det har blivit tillräckligt svalt så gjuter vi in det i kopparkapsel och sen så sätter vi ner i bergrum i Forsmark som vi håller på att bygga just nu då. Så det blir ju liksom en anläggning för det använda kärnbränslet då. Det är ju, den lösningen har ju Finland kopierat och de har ju då dragit förbi oss dessutom. De är lite mer beslutsföra i Finland. Mycket mer imponerande besluts- och driftsförmåga i Finland i mångt och mycket. Så de har egentligen tagit samma lösning men tagit det vidare och gått förbi oss. Vi är ju de länder som faktiskt har en slutförvarslösning på plats. Som är tilltänkt. Sen om den är bra eller dåligt, jag kan inte värdera det i sin helhet. Om det här är det bästa alternativet man någonsin skulle kunna använda sig av. Men jag kan säga att Sverige är en av de få länder som faktiskt har tänkt till och har någonting på plats. Men är det också tänkt att om vi bygger nu nya kärnreaktorer, att de också får plats i det slutförvaret? Eller man måste ju dimensionera då för förvaret både i Klabb och även i Forsmark för slutförvarslaget måste dimensioneras utifrån den produktionsvolym som vi ska ha. Så att det blir ju liksom effekter. Ska vi bygga två reaktorer till? Ja, då kanske det räcker. Ska vi bygga åtta reaktorer till? Ja, kanske det inte räcker. Då måste vi bygga ytterligare kapacitet och då får man ju göra större plats. Eller en ny anläggning. I Finland så var man inte fullt lika pragmatisk. Det tänkte man att de här Fennovoima, de skulle få bygga sitt eget slutförvar medan Olkiluoto skulle ha ett annat. Och det var kanske inte så ekonomiskt kombinerbart, men jag tror att i Sverige har vi haft en mer holistisk tanke, va? Mm. Hur vi ska kunna ta hand om kärnavfall. Mm. Jag kan flika in där. Vattenfall räknar, när de räknar på scenariot för ny kärnkraft så ligger slutförvaret med i den kalkylen. Ja. Okay.
Jo, ja, men det är sånt som... Alltså en utbyggnad av nuvarande slutförvar, för man räknar inte med att det nuvarande kommer att räcka till allt. Mm. Så det ligger med i de kalkylerna? Det ligger med i de kalkylerna, de kostnaderna. Och även när man dimensionerar ny kärnkraft så lägger man också undan pengar och liksom när man räknar kostnaderna för vad kostar det att kunna avveckla det här en vacker dag. Mm. Så det ligger, kärnkraften ligger redan idag och betalar för sin framtida avveckling och nedrivning. Då. En annan fråga var, tycker ni att det var en rimlig diskussion som EU började att förbränningsteknik eller biobränsle egentligen ska uteslutas som en grön energiteknik eller energikälla? Kanske till Stockholm också. Ja, men jag har ju expert i hjälperummet här, Erik, eller hur? Nej. Vilket gillar du inte, Erik? Ni är hållbara. Ja, det vet jag. Men jag tänkte säga, vad med bioeldandet? Gillar ni det eller inte? Vad händer? Säga, han har ingen mick. Så men, kör Per. Ja, men alltså, det är ju inte... Nej, men vi har lite svårt att förstå det. Dessutom den biobränslen som vi eldar är ju inte något som är primärt uttag ur skogen, utan det är en restprodukt, och den har ju ingen annan användning, och det ligger den kvar där, så ja, det blir ju en nedbrytning, och det blir ju metan om det sånt fall istället. Så länge vi håller oss till det och det är liksom ett uthålligt skogsbruk, så ser vi inga problem med det. En annan fråga är, den tidigare energiöverenskommelsen bröts upp av Tidöpartierna. Behövs det en ny? Vad ska den innehålla om Svekos drömfabrik får bestämma? Och hur ser vi till att vi inte bryter upp den utan håller fast och förändrar istället? Hörrni, vi börjar närma oss en annan panel här, känner jag. Men vad härligt. Vi kan väl ta den frågan. Jag kan väl säga en observation som vi har haft. För vi har ju under senare tid sålt 3 kärnkraftverk till Polen, 2 till Bulgarien och 9 till Ukraina. Men vi förhandlar med andra länder i Europa också. Och i dessa sammanhang, de länder som faktiskt tar sig framåt, där är ju där staten tillsammans med energibolagen bestämmer sig för att vi måste göra det bästa för landet. Det var ju precis vad vi gjorde i Sverige också. När vi skulle säga. Det var ju 2 hål i väggen, det var ju det vi hade fixat då. Så att om man inte bestämmer sig och har en agenda där man ser till att vi har ett oberoende, en säkerhetspolitik, en egen kraftförsörjning som vi klarar av, då kommer det inte att bli någonting. Men om man bestämmer sig för det, då kommer det att bli någonting. Så det tror jag att man måste ha en enhet och en vilja. Och då går det bortom för nästa val och vem som vill sitta på statsministerposten eller inte. Man måste ju bestämma sig för landet Sverige. Att nu ska vi säkra vår energipolitik för en lång tid framöver. Alltså all historisk elektrifiering som har skett, den har ju skett med en långsiktighet och en politisk vilja och stöd för det. Mm. Och det är ju en utopi att tro att det ska bli något annorlunda nu, för det kommer inte att ske. Det här är vi ju rörande överens. Att det här, vi jobbar med långa processer. Så att en energiöverenskommelse är självklart väldigt, väldigt välkommen. Och vi tänker också att den blir antagligen balanserad i en sån... För att det är naturligt i en överenskommelse att det blir balanserat. Så att vi ser gärna en energiöverenskommelse. Och så kommer vi ifrån det här med polariseringen. Mm. För att det är jätteviktigt. Den lägger fälleben för oss. Vi ska inte ställa dem mot varandra. Vi kommer behöva alla kraftslag. Så är det. Kraftvärme. Biobränsle, vind, sol, vatten, uppgradering av vattenkraften och kärnkraft. Yes. Ska det vara 200 terawattimmar till så får vi nog hjälpas åt. Ja, kan banne med sol. Ja, men så är det verkligen. Ja. Mikael, hade du någonting där du ville säga? Jag tror att det mesta är sagt i frågan, men framförallt vi måste få bort polariseringen. Det är väl den viktiga frågeställningen. Allt kommer behövas och alla har olika tidplaner. Det går fortare att bygga sol, sen går det vind och sen kommer kärnkraft på sikt. Alla kommer att behövas under tiden, behöver vi kraftvärme hela tiden. Men vi är ju rörande överens om det. Och dessutom är vi i Sverige, liksom, vi ska ju se till att minimera vår påverkan på koldioxid. Då är det ju de kraftslag som representerar det här som är de som förhärdar. Ja, vattenkraften också, den är inte här kanske. Men liksom, vi har ju ett energisystem som egentligen är väldigt väl anpassat för att kunna ha en låg koldioxidfri framställning. Ja, och det är ju precis som ni har sagt här i panelen, att Sveriges energiutbyggnad har alltid hjälpts till av staten eller offentliga i alla de olika fall genom historien som har skett. Det är väl bara så att vi har levt i de senaste 20 åren. Jag började jobba i energibranschen på 1900-talet, andra seklet. Så det har ju först nu det börjar bli liksom trångt och vi måste göra ett stort hopp.
Och där det blir väldigt viktigt av att titta på att alla energislag behövs. Precis som vi behöver mångfald i många system så behöver vi det också i energisystemet. Just nu bygger vi inte med några som helst stöd. Nej. Precis. Den energi som byggs nu är utan stöd. Yes. Men om man lyfter lite på hatten så har vi ju ganska bra energisystem i Sverige. Och liksom hittills har ju vattenkraften kunnat balansera andelen förnyelsebart som kommer in. Då. Och sen når man väl någon gräns där det blir svårt. Då. Men hittills så har det ju funkat ganska bra. Och det är kanske också därför man tror att ja, men nu kan vi bara fortsätta i all oändlighet och det kommer se likadant ut. Och det är där vi stöter på patrull lite grann. Men som det ser ut nu är det ju inte så tokigt. Nej. Om man lyfter på hatten lite. Så är det. Mm. Och det är ju så, hörrni, vattenkraften är ju oerhört central. Så hörrni, de har ett eget pass efter fikat. Mm. Det börjar dra ihop sig lite för den här första sessionen. Så här i avslutningsvis så tycker jag ändå att vi har lyft på väldigt många olika aspekter. Vi har pratat om vad är det för utmaningar egentligen, förutom finansiering och tillstånd. Och det första utmaningen är ändå tillstånd. Alltså det kommer tillbaka, eller ekonomin. Så förutom tillstånd och finansiering så är de största utmaningarna just tillstånd och finansiering. Men tittar vi ändå bortom för dem lite till så har vi kompetensen, hörni. Vi måste få flera in i vår energisektor. Och vi måste tänka på bredda och djupa det här med kompetensen. Sen så är det här med leveranstiderna är ju uppenbarligen någonting som branschen och ni inte är så oroliga för det löser sig. Och sen så har ska vi prata beredskap senare och då kanske det blir intressant det här med reservdelar hörni, och hur man kan hjälpa varandra kanske. Men som avslutningsvis då så skulle jag vilja ställa frågan till var och en av er. Kommer Sverige kunna möta det här nya energibehovet för att trygga energiförsörjningen till 2045. Marcus, gör vi det? Ja, jag tror att vi kan göra det om vi når en politisk enhet om att landet Sverige ska ordna det. Och vad säger du, Matilda? Ja, jag tror att vi kan göra det och vi kan göra det för marknaden. Vi vill ha den gröna och behöver kraften så att det kommer också, tror jag, på något sätt även utan en politisk enhet så tror jag att vi löser det. Men det är mycket lättare om vi har med oss politikerna, såklart. Ja, men jag är nog inne på den där politiska enigheten behövs och sen är 2045 är ju inte så här jättelångt bort, men vi behöver också göra saker lite närtid för att få det att hända då. Mm. Och det kommer ju vara lite så här störningar i maskineriet under ett tag, eller ja, lite batterier som byggs och kanske någon gasturbin här och där, men ja, den långsiktiga riktningen måste vara klar för hur vi vill skapa det här då, elsystemet. Men jag svarar. Vad härligt. Ja. Nu har alla här sagt ja, men med lite så här Paxos Mikael. Har du någon annan syn eller vad säger du? Grejar vi det här nu? Det tror jag, men jag tror vi måste både få politisk enighet och få bort polariseringen i samhället. För det känns som det är det som präglar debatten mest idag. Mm. Att alla som jobbar med energi ser att vi måste göra både, men alla som inte gör det står i två olika läger. Det här är ju fantastisk avslutning, hörrni. Alla ska med, vi ska göra tillsammans, alla behövs och mer ska med. Ja. Så hörrni, med dessa ord vill jag tacka så mycket panelen. Och som ett litet tack för Sweco så kommer ni få en lite gåvobrev till Ingenjörer utan gränser. Kan ju passa bra i samhället som det ser ut idag. Så en hjärtligt tack till panelen, hörrni. Tack. Det är så här snyggt som de gör på tv-sofforna, va? Och nu är det alltså liten fika där ute. Och som ni såg så bjuder Sweco in till samtal i vardagsrummet. Så ni som är sugna på att prata beredskap eller digitalisering eller bara om ni är beredda och gillar beredskap så finns det lite olika bord. Man kan samtala med varandra eller bara titta djupt ner i kaffekoppen. Vi är tillbaka här om en halvtimme. Tack.